när man utvecklar sig själv också när man får jobba med så duktiga människor. Ett steg närmare Düsseldorf. Absolut, det får man väl säga. Så nu börjar jag bara tyska på fortsättningen? Nej, nu ska jag till Globen och försöka göra numret 110% istället. Jag tror man måste göra det ännu bättre för att det kan vara så långt. Ha en fantastisk kväll. Vem är den första du ringer nu på mobilen? Jag tror faktiskt det blir min mamma. Mållera! Det är klart att vi kommer att prata.